Vadå? De ser då heller inte livsfarliga ut. Oj då, deras mamma verkar sur. Och hon har verkligen ett påfluget sätt. Vart ska hon traska iväg med Bamse? Jag har ingen dunderhonung i magen, tänker Bamse. Men jag har en tubhonung i fickan. Nu blir Bamse stark. Han snurrar runt med den stora leoparden och kastar upp henne i luften. Högt, högt, högt. Jo, jo, så går det när man hoppar på världens starkaste björn, säger Bamse. Men var inte ledsna. Jag är världens snällaste också. Så jag ska ta emot er mamma. Tänk dig för innan du hoppar på någon nästa.